Fan, kan man gå bort där? Nej. Hej allihopa och välkommen tillbaka till en ny video. Jag är här tillsammans med min sambo. Idag ska han sminka mig. Och han sitter här och är lite kaxig, men jag tror inte han förstår riktigt. Lätt är det. Jag kommer inte säga någonting. Jag kommer låta honom ta sig an det här 100% själv. Och jag kan även avslöja att den här videon är i samarbete med Nordic Feel. Och jag tänkte först göra en sminkvideo helt själv med några av mina favoritprodukter som går att köpa på Nordic Feels hemsida. Men så tänkte jag, det är mycket roligare att se hur avancerad Filip är på det här. Så jag tänker att vi sätter igång. Mm. Jag kan börja med att berätta att jag själv, alltså inte Filips hjälp, med Filips hjälp, har smort in mitt ansikte med Moisture Surge Intense från Clinique, en ansiktskräm. Den finns på Nordic Feels hemsida. Så det var bara ett litet tips. Då sätter vi igång. Jag har massa produkter framme här. Och du ska bara få vraka och välja vad som passar var. Du ska också förklara vad det är, vad det är vi jobbar med. De här är likadana eller? Vad är det man inte ska använda? Det här är ögonskugga. Båda två eller? Visar de utan. Beautiful. Nej, vi sätter väl igång. Yes. Den känner du igen? Ja. Vad heter den? Svamp va? Svamp. Ja, det är väl en svamp. Den här heter Beauty Blender. Ja, det är sant. Du har fått lagt fram flera likadana. Så du får välja vilken som passar bäst. Ja, men det är ju samma. Ja, vad är det som är samma? Foundation är två likadana. Det står ju att båda har 20 i solskyddsfaktor. 20 i solskyddsfaktor? Ja, det står ingen skillnad på färgerna. Nej? Nej, då är det samma. Då gör det inte det alls? Samma. Nej. Är du säker på det? Mm. Nu står det här. Ja, där under det. Mm. Oj, oj, oj. All right. FS 203 beige, neutral beige eller sand beige. Men du vet att man kan testa och se vilket som passar bäst. Mm. Nu gör man så här då. Ja, på min huvud kanske är det mest relevant. Fast jag kan inte testa på dig som jag ska göra på. Alltså, det är inte min huvud som är, ska matcha med. Ja, men då måste jag tvätta av det för att sen ta nytt. Yes, okej. Okay. Gud, jag är nervös! Jag är så nervös! Vad är det vi använder nu? Foundation. Från? Från Sensai. Sensai. I färgen? Sand beige. Du är riktigt där, älskling. Vad är viktigt att tänka på nu när man applicerar foundation? Att det ska bli jämnt, att det inte ska vara för mycket i ögonbryn och sånt där, va? Okej. Okay. Du är väldigt försiktig, det är ganska gulligt. Är det någon speciell look du kör idag? Nej, vi ska få det att se representabel ut bara. Och se okej ut. Fuck you. Och du trodde att det här skulle ta en snabb kvart. Det här duttandet i sig bara en kvart. Kan man inte ta bara händerna och smörja in istället för att använda svampen? Kan man göra, om man vill det. Nu är vi nästan klara. Alltså? Ja. Ska vi se här då. Pudra lite kanske. Säker? Eller är det, ersätter man att köra antingen foundation eller puder? Eller? Nej. Vad är det du håller upp nu? En highlighter. Vad är det? Det är den lägger på kinderna för att det ska lysa lite. Och hakan också lite grann tror jag. Hakan? Ja, för mig. Kan man ta samma svamp eller? Är det den du ska köra med? Ja, vad tänkte du? Du får titta på mitt ansikte och tänka, vad behöver hon? Och vad har vi här framme? Ja, det här är puder. Nu fan. Ja, vi kör lite puder då. Från Maybelline. Okej, okay, vi är klara med alla andra basprodukter, eller? Mm. Vad är, ja, att vi ska ha mer bas. Mm. Har du kollat på någon video jag någonsin lagt upp? Inte när du sminkar dig, nej. Och du har inte kollat på mig när jag har sminkat mig under dessa 5 år? Jo, men jag ser inte vilka produkter du använder. Det är inte så att jag kollar, vad använder du nu? Vilka steg jag gör måste du ju ändå... Ja men den känner jag igen, den tycker jag att du ska använda mer. Det vet inte jag, jag känner inte till produkterna. Jag ser hur du såg ut innan, hur du ser ut efter.
Du kör ett safeguard. Jag har försökt borde... lite där. Aha. Sluta pilla dig i ansiktet när du håller på här. Fattar du? Nej, vi ska köra den. Okej. Okay. Yes. Basprodukter, säger du. Nej, du har inte så mycket att välja på. Alltså? Du vill verkligen inte ha den här på det. Palett. Så det där. Men det är ju samma, det här är ju samma sak. Okej. Okay. Ja, den här ska inte använda för den ny. Jo, jag har ju alla produkter här för att du ska använda det. Ska allt ska användas? Nej. Aj, jag kan inte se på det här. Oh. Ja, men nu har du ju gett för mycket ledtrådar. Nu ska jag använda den här först då, istället. Jag har inte gett mycket ledtrådar alls. Jo, det har jag nog. Men kör efter det du tror, Filip. Tro på det här. Då tar vi en Highlight and Contour Pro palett. Från? Från NYX. Man går att köpa på... NYX. Nej. Ja. Åhléns. Nej, men åh oh, fan! Nordic Feel! Ja, just det. Är det för mycket eller? Nej, jag kanske kan större borste. Så. Jag kan andas. Så. Inget skratt nu. Stone face. Stone. Bebisåret bort. Fun fact för er som inte följt mig aslänge. Det är att jag hette Stone Leaf på alla mina sociala medier. Innan. Innan jag sett till att det var löjligt. Åh, käften. Gjorde du inte alls? Nej. Som en riktig vägg. Hanteras jag nu. Så. Vad ska jag göra då? Jag andas. Vad använder du? Vilken färg använder du? Du får visa. Den översta i hörnet. Det här kunde vi faktiskt klarat oss utan. Okej, okay, då fortsätter du. Se där. Då är det klart. Det var helt klart. Mm. Sen ska vi köra den här då, som vi var inne på förut. Okej. Okay. Från OFRA. Ofra. Ofra i färgen. Glow Goals Highlighter. Det är faktiskt min favorit. Jag vill ta nya borstar nu. Ta den här. Alltså kan du se, kan ni se hans teknik? Det är som att du målar en husfasad. Jag ska bara dra hårt så, eller då förstör jag. Nej, okej, det räcker. Okay. Det räcker så. Oh my god. Oh my god. Börja med den här sidan nu. Oh my god. Oh my god. It was at this moment he knew. He fucked up. Ganska mycket där. Du grävde dig i produkten, Filip. Det kom lite långt ut först in. Så jag vill ändå. Sen kan man ju ta... Jävlar. Ja, det blir ojämnt. Du måste ta lite på kinden här också. Sen vad tar man det mer? Du brukar vara i panna lite också. Eller? Det är mycket mer på den sidan. Undrar hur det blev så. Jag får inte ta bort det. Då får vi bara öka på nästa sida. Men hur tar man bort annat än att skrapa? Ja, man börjar om från grunden med det här då. Eller? Så vi lager på lager. Nej. Man tar en ren borste. Smart där, Filip. Jag tror jag har gammal ögonskugga med det. Så, du börjar närma slutet. Slutet? Okej, vilka produkter har vi inte använt här nu då? Pudret. Det är en... Setting and Perfecting Loose Powder. Det tänker jag, den ska vara på slutet. Fast vi är ju på slutet i ansiktet nu, eller så här på kinder. Vad ska du annars? På kinder och sånt där. Jag tror att din syster kommer se på det här, din lilla syster. Mm. Och blir otroligt besviken. Lite mjölkmörs här. Mjölkmörs? Ja, det tror jag. Så då. Så, då har jag använt Translucent Powder. Nu tar vi då en... en Hot Mama Shadow Blush. Från... The Balm. Jag kan säga som så här, du behöver inte vara så hårdhänt på mina produkter. Jag försöker vara försiktig. Får du blunda? Vart ska du? Ögonlocken.
Vad står det på den? Shadow blush. Vart går blush? Ingen aning. På kinderna då alltså. Ja. Eller? Ja, men jag kan väl köra den där också. Ja. Ja, det jag vill bara veta. Ta kinderna då. Påskkärring. Mm. Det är lite ojämnt. Det här greppet runt min hake. Åh oh, nej. Det måste vara. Så. Då ska vi ta en... Jaha, här fanns ju en eraser. Du kan få upp locket. Ja, men den var ju ny. Den här var ju... Den här hade använt innan. Vad är det för något då? Det är en Age Rewind. Och vart ska man ha den? Den där hade jag blivit fel. Okej, okay, och den är från? Maybelline. Vi ska bara ta lite på läppen nu. Oj då. Hur mycket du hade tryckt ut den här. Det här blir inte alls bra. Vafan. Kan man ta bort den? Till mjölkmörsen. Kan vi ta bort den här? Nej, vet du vad? Vi tar tillbaka till foundation. Nej! Då är vi nästan klara. Ja, då tar vi en eyeliner från Sensai. Känner du till den? Ja. Jag har klickat hem dem här. Den ska vara... Den ska... Jag trodde den skulle vara på under ögonlocket. Men den ska vara här ute. Kan du blunda? Eller? Oj, den blev lite... Åh! Förlåt! Oj. Fan, kan man gå bort det här? Nej, det får bli stort helt enkelt. Hur långt in ska man gå med det här då? Du frågar mig. Fan, det blir bättre på andra sidan. You're doing great, sweetie! Ja, man trycker här. Det är inte alls bra. Måste jag dra utifrån och in, eller? Så. Mina. Vänta, jag får justera på andra sidan. Oj. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Det är inte bra. Det är inte bra. Nej, jag ska nog avsluta innan det blir... Det blir bara värt... Oj. Aj. Vad sa du? Alltså, aj, aj, aj. Du gör mig smink. Du gör mig snygg. Titta på mig. Aj, aj, aj. Men det sista, om man bortser från det, så är det ganska bra. Åh, herregud! Om man bortser från det. Jag älskar den, bara jag måste avsluta den någonstans. Ja. Så vi går på nästa. Vi kör läppstift nu. Okej. Okay. Då tar vi NYX Soft Mate Lip Cream. Soft Mate? Yes. Soft Mate? Soft Mate. Inte Soft Matte. Ja, nu får du sitta still. Mm. Nej, men det är skit på hakan. Nu fick du på tänderna. Jag tar bort det, ja. Nej. Och du gjorde som om du vore, om du hade lypsyr på dig nu. Så där, ja. Ska man ha den liggande så kanske enkelt. Ja, du har nog ett par hål här också. Ja. I din 1122. Så. Jag har aldrig haft ett hål i mina tänder, bara som jag vet. Tror inget annat. Jag känner att jag skulle vilja få lite mer... Brons. Brons. Här har vi den. Betty Luminizer. Från The Balm Cosmetics. Här är då alltså en bronzing. Ser ut sådär. Ser ut så på ovansidan. Vad lärde vi oss sist? A little goes a long way. Yep. Yet here you are. Jag ser vad bronzing ska vara då. Kanske lite på hakan. Ja, vilket glöder. Syns inte så mycket dock. Du har ju en palett här. Nej, men vi ska använda bronzingen. Ja, men vad är det där bruna här? Fan vet jag. Ja, det är bronzing också. Ja, det är ju bruna. Mm, men det är den här vi ska ha nu. Okej. Okay. Ja, bestämt. Lita på mig.
Så någonting. Om jag skulle säga att jag vill ha lite contouring, vad är det? Jag har ingen aning. Här är ju en contourpalett. Nej, jag vet inte var det ska någonstans. Nu är det vart överallt. Varför brukar jag ha mörkare färger i ansiktet? Kinderna. Fan, jag har ju kört 3 vänder på kinderna. Hur mycket ska jag ha egentligen? Det är lite rött, ja visst. Men det var för att du ville ha en sån blushing. Då tar vi en till stor borste. Och så tar vi den här Highlight Contour Pro från NYX igen. Sitter du still? Den sista är du. Alltså, jag tror du gräver bort alla tidigare produkter lagda på mitt ansikte. Det är lite vackert. Man lär sig nu. Så. Var det klart? Då är det... Har du försökt nu? Alltså helt seriöst, hand på hjärtat. Känner du att du har försökt göra ditt bästa? Ja, jag misslyckades på den grejen. Tycker du att vi kan rädda upp det med lite ögonskugga kanske? Alright. Det är den här borta. Med massa olika färger. Då kan du välja vilken palett du vill använda också. Men det är en annan palett. Eller det här också en palett? Det här. Nu kör vi en ögonskugga då från Revolution. Då har vi 2 olika alternativ. Jag har redan valt. Du har redan valt. Då väljer du... Någon här i. Den då. Med lite rödare pigment. Nej, det får vi se. Det måste jag ge mig fan för. Du behöver inte impa på mig, du har mig redan. Så. Varför? För min egen skull. Sådär. Det blir bra. Okej. Jag kan passa på att fråga dig lite frågor medan du jobbar på din artbook. Ja. Hur trivs du nu i Stockholm? 1 år senare? Nej, inte ens 1 år. Jo, det är mer än 1 år. Jo, just det. Så är det. Jo. Det trivs bra. Du kör lite mascara. Som du fortfarande du var klar med ögonskuggan så? Ja. Yes. Mascara? Yes. Ja, där var det. Då använder vi... From Maybelline and Lash Sensational. Du vet att jag har gjort en kampanj för dem med den här produkten. We are sensational. Visst? Du har ingen aning? Nej. Inte just för en viss produkt. Jag känner inte till produkterna. Sensational you. Ja, just det. Och inte så snabba. Du kommer sticka ut mitt öga. Men jag sätter inte i ögat. Du älskar det ljudet. Du öppnar ögat. Du är så hårdhänt. Hårdhänt? Så då? Oj. Stor klump han är. Har du hållit i den svarta? Oj, ja det är nog. Det är inte så dumt ändå alltså. Jag vill se på det. Nu är vi... Okej, vet du vad? Vi ska ta lite mer bronzing i pannan. Yes. Vi fäster liksom inte riktigt i pannan. Inte. Nu sa vi för lite. Eller så har vi fel produkt. Ja, vi testar en annan. Ja, här har vi lite mörkare. NYX Highlight Contour. Ja, vad fan kan jag få något med det? Eller? Vi ser vilken vi hade sist. Hur var den här? Och det kändes som en bra färg. Ja. Till där ja. Nu snackar vi då. Lite kul kan du tycka att det är, eller? Ja. Jo. Kul att vara kreativ. Ja, exakt. Så, då har vi... Fan vad det är. Ja, jag vet inte. Antingen var det spottloska eller så var det... Åh, det var en spottloska! Jag har spottat med ansiktet 4 gånger den här tiden. Så att... Tar vi lite highlighter igen. Den ljusa, glittriga. Hur om det här? Du vet typ vart det ska gå. Det är ändå bra. Jag vet exakt. Så är det. Jag saknar ögonbryn. You don't say. Här har vi en professional makeup microbrow pencil. Från NYX. Återigen NYX. Börjar vi med att kamma ögonbrynen lite. Jag var lite försiktig också. Kan ni tänka på ni där ute som ska börja sminka er. Be gentle. Precis som jag.
Observera hur han borstar dem bortåt. Ja, i början kör vi lite uppåt här. Lite lugg. Lite lugg upp. Om du bara kunde se hur skakar den. Den är lite torr tror jag. Det händer liksom ingenting. Nej. Ska man väta den lite då? Nej. Och vad är det bästa med mig? Att du blir så fantastiskt vacker när jag sminkar dig. Oj. Jag kände det. Jag tror på henne. Är du nöjd? Ja, jag tror fan jag är nöjd. Kolla på mig. Ja, jag är inte helt nöjd med dessa då. De blev dels... Snera ju längre bort du är. Dels blev de inte enhetliga. Inte likadana. Och dels blev de lite stora, lite mycket. Eller ganska så jättemycket. Jag hittar liksom inte ett stopp där. Du hittar inget stopp? Det är det jag skulle göra om. Och det hade jag nog gjort väldigt bra andra gången. Men någonting du absolut har satsat på, det är ju ett glow. Ja, det är viktigt. Är det viktigt? Ja, det är viktigt med glow. Är du nöjd? Ja, jättenöjd. Nej, som sagt. Inte så nöjd där, men annars fantastiskt nöjd. Ja, nu ska Alice iväg på gala. Och lär få en hel del komplimanger för sin make, sitt glow. Men vi var klara för den här gången, så glöm inte att gilla, dela. Vad gör man mer? Man prenumererar. Prenumererar om man känner att man vill göra det. Så säger vi tack. Tack för idag. Ja, tack till Nordicfil för... Framförallt Nordicfil. Framförallt när det är fin. För alla grymma produkter, de går absolut att användas på andra sätt så att säga. Jag kanske inte hade gjort exakt som du hade gjort. Men du gjorde jättebra ifrån dig. Jag är stolt över dig. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera, gilla, dela och kommentera vad ni tyckte om Philips make. Godnatt då. Godnatt då. Fan, vad det man gjorde här igen nu då? Det syns inte ens.